Men det är för att det är billigare att få tag på. Och då vill man hellre göra det, för att det är en process att få tag på alkohol från Systembolaget och det är mycket billigare att köpa insmugglad. En färsk undersökning från Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning visar en oroväckande trend att unga dricker allt mer så kallad oregistrerad alkohol, alltså privatinförd, hemtillverkad eller insmugglad alkohol. Det är ett problem, tycker jag, att man inte kan liksom få bukt med de här relativt höga nivåerna av insmugglad alkohol som till stor del fördelas ut till de unga som inte ska dricka alkohol. Allra vanligast är det bland elever i årskurs 9 och speciellt flickorna, där nära var tredje tjej i nian, 32%, uppger att de druckit insmugglad eller hemtillverkad alkohol en eller flera gånger under det senaste året. Undersökningen visar också att de som dricker oregistrerad alkohol dricker mer än de som dricker alkohol från Systembolaget. Och de ungdomar vi har pratat med tror att det beror mycket på priset. Men det är väl för att studiebidraget är så pass lite också. Och då har man inte så mycket pengar om du inte har jobb då vid sidan om. Det kan ju vara ganska dyrt att köpa på bolaget. Jag tror att det är många som tänker att om jag gör eget eller köper hembränt till exempel så blir det väldigt mycket billigare. Men det är det att om man köper smuggelsprit då får man ju tag på en större mängd. Så då är det ju värre i längden för att man dricker mycket mer. Men det viktiga är ju att om man skulle få komma ner och få komma till bukt med så att det blir lägre siffror vad gäller smuggling, då kommer unga dricka totalt sett mindre alkohol och då blir problemen och skadorna färre bland unga.